seglingen i samband med Skärgårdsmuseets årsfest, men det där, vi har nu tänkt hålla det på samma sätt som tidigare. Och det där, om jag först förklarar banan, och den är på det sättet att starten är mellan den här röda flaggan och den där ostbricken där. Är det bra så, eller har ni något annat förslag? Vi har inte det där.